Jag har en dövblindhet. Självknallt så är det helt mörkt och helt tyst för mig. Jag hör ingenting eller ser ingenting. Nej då, bara för att man har en dövblindhet så är det inte helt mörkt och helt tyst. Dövblindhet är så utbrett. Ingen ser exakt likadant eller hör likadant. Jag har en dövblindhet. Självknallt så kan jag inte borsta tänderna själv. Jag måste ha hjälp med det. Nej då. Så knallt så kan dövblinda borsta tänderna. Alltså man lägger ju tanken på tandborsten. Jag har en dövblindhet. Självknallt så kan jag inte dejta någon. Jag kommer att bli singel i resten av mitt liv. Nej då. Varför skulle inte dövblinda kunna dejta någon? Hittar man någon man gillar och personen gillar den tillbaka? Dejta på! Jag har en dövblindhet. Självknallt så kan jag inte åka kollektiv själv. Jag måste ha någon att hålla handen. Nej då. Varför skulle inte dövblinda personer kunna åka kollektiv själv och ta sig liksom från punkt A till punkt B med den hjälpen man vill ha och behöver? Jag har en dövblindhet och är teckenspråkig. Självklart så är kroppsspråk och teckenspråk exakt samma sak. Nej då. Kroppsspråk och teckenspråk är helt olika saker. Okej, man kan göra sig förstådd via kroppsspråk, men det är helt olika saker. Ja, det var några fördomar jag har fått om dövblindhet. Och det jag försöker säga är att dövblinda personer, de är självständiga. De kan göra hur mycket som helst i samhället och vara hur självständiga som helst om de får den hjälpen de själva känner att de vill och behöver. Vissa behöver nedslagning, vissa behöver inte nedslagning, vissa behöver nederhund, vissa inte. Vissa behöver andra hjälp och vissa behöver inte lika mycket hjälp. Men fortfarande, dövblinda personer är självständiga och kan göra nästan allting som en seende och hörande person.